You know, we started hearing rumors about Swan pretty much almost as soon as you opened. And our best new hotels list was under works anyway, so we sent out our little spies and they were really, really impressed with you. Okay, that's great to hear that. And we knew nothing about it. And that's because we work a little bit like the Michelin guide. You never really know when our critics visit, and you cannot buy yourself into our graces. We're really proud of that. That's great. So here are your rooms. This is for you, Mark. Oh, thank you. And this is for Chantal, this one. And so if you need anything to eat or drink, don't hesitate to order from our room service. Thank you. This looks really, really nice. I think I'm gonna take a little nap. I'll see you later. See you later. Otappa tuo auri tuosta pihalta ja käy Alepasta hakee vähän lisää snacksia joukossa. Joo, haluatko sä niitä normaali suolattuja vai niitä chili juusto nacho mustardia? Oot sä nyt ihan vajaa. Kyllä sä nyt tiedät, että mä saan niistä chili... chili nacho juusto nacho. No vittu just niistä! Menee vatsa ihan sekaisin ja tulee ihan hirveet ilmavaivat. No sä nyt muistat, mitä kävi viime kesänä Päijänteellä. Joo. Land med så billig energi som Island skulle man kunna tro att det vimlar av miljövänliga elektriska bilar. Men sanningen är helt annan. Trafiken domineras fortfarande av bensin- och dieseldrivna fordon som smutsar ner och är dessutom väldigt dyra i drift. Dock finns det trendsetters som gör sitt allt för att få Islands vägar grönare. Idag ska vi träffa en sådan, men först ska vi se vad folk på gatan tycker. Va? Visst är sån? Frank! Hallå! Hei! Hei, Frank! Haloo, missä sä oot? Oot sä siellä? Oot sä siellä sisällä? Haloo, missä sä oot? Oot sä taas syönyt ne näkymättömyyspillerit? Hei! Oot sä käyttänyt kotisuuskonetta? Frank, haloo! Varsågod, tack! Tack. 5 kronor fick du och 5 kronor fick jag. Det räcker till både handdukar och lakan så mycket vi behöver. Vad då behöver? Jag menar när vi giftar oss, dumhuvud. Hör du, Lina? Det är en sak som jag har tänkt säga åt dig om det här vårt giftermål. Jag tycker att vi skiter i det. Skiter i det? Tror du jag? Det är en sak att du inte förlovade med mig, men ser du gifta oss, det ska vi. Jaha. Och nu försökte jag då i alla fall. Men det tycks inte finnas någon räddning från det här elände! Elände! In Finland we have this thing called Rally Englanti. Rally Englanti is the way race car drivers speak English, and that sometimes drives foreigners crazy. Rally Englanti is the magical ability of pronouncing English in such a way that neither the Finns nor the English understand it. It's basically pronouncing English words as if they were Finnish. Let's say that sentence again in Rally Englanti. It is basically pronouncing English words as if they were Finnish. By the way, I have to go and practice with Timo on the racetrack. So see you next time. Thank you. No, this way.